Jag är på väg upp för ett berg här för att jag har samlat alla mina vänner från dagis som jag fortfarande umgås med här uppe. Vi ska bara hänga och kolla på utsikten, så följ med. Vad fint det var här. Det är ingen här. Okej. Jag umgås inte med någon av dem. Och om jag tänker efter så har jag förlorat 99% av alla vänner som jag har fått genom åren. De finns inte kvar i min vardag. Och det ska vi prata om idag. Varför förlorar vi vänner? Och vad kan du göra åt det? Jag vill ta reda på hur vi kan bota ensamheten i Sverige. Jag ska berätta om varför du behöver ta initiativ för att stärka dina vänskaper. Det är steg 2 i min metod, LIV, för att skapa djupare vänskaper och ett rikare liv. Samtidigt ska jag själv hitta på något med en kompis. Jag kommer utmana mig själv till att vara sårbar inför en nationell publik. Och i det här avsnittet ska jag också ge dig ett nytt mindset för hur du kan tänka kring vänskap. Och av någon anledning så dyker det upp medeltidssångare på pendeltåget. Och de sjunger om vänskap. Tja, hej, salam. Det är jag som är Tan the Man. Vi ska se den här pjäsen som heter Salong Golnaz. Ja! För dig som precis har börjat prenumerera på den här kanalen så kan jag berätta att jag är en journalist med 10 års erfarenhet som skribent och 7 år som podcastproducent. Det betyder att jag har träffat och intervjuat hundratals människor om livet, samhället och relationer. Hur hittar man vänner som vuxen? Och jag vill förstå hur vi kan bota ensamheten i Sverige. Jag mår inte så bra. Okej. I förra videon så var jag och min kompis Ikra på en skönhetssalong i Örnsberg. Vi såg hur man kan hitta vänner i ett community som den salongen är för den här gruppen ukrainare. Vilken tid ska vi ses på tisdag? Och när jag inser att det finns en pjäs som handlar om exakt 5 kvinnor i en salong som blir vänner, så måste jag boka biljetter till den. Pjäsen börjar 18 i Uppsala stadsteater. Okej. Den är ju ganska nära stationen liksom. Så jag tar med mig Ikra till den här föreställningen. Men det mest oväntade är att när vi åker därifrån så stöter vi på några som sjunger om vänskap. Men mer om det senare. Den här känslan av vänskap var så annorlunda när man var liten. Ja. How am I ever going to connect with other people that way? Exakt. Like as an adult. Jag tänker att det aldrig händer. Ja, men Man får except inte... it does. Ja, okej. Anledningen till att jag vill prata med Ikra är det här. Du var i Rom över Ja. vintern. Yeah. Hon är en riktig people person. Målmedveten och vet hur hon ska hitta vänner. Men framför allt hur man gör för att vänner inte ska glida iväg och försvinna. Basically, jag kände inte kotte när jag kom till Rom. När Ikra flyttade till Italien så började hon gå på meetups för att träffa människor och hänga med. För att jag var väldigt så här: vad ska jag göra här i 5 veckor själv? Men det var inte förrän hon satte sig på en restaurang med sin laptop som hon tog steg som skulle förändra hennes liv. Jag skulle dit och jobba därifrån. Kommer dit och så var det 2 tjejer som satt på bordet bredvid mig. Det sitter 2 tjejer bredvid henne i restaurangen. Och hon ber dem att hålla koll på sin dator när hon går ut för en paus. Alltså jag bara, gumman, we're gonna be brave. We're gonna ask these 2 girls if they want to have a glass of wine with us. Så Ikra stänger ner sin dator och samlar mod. Och så vänder jag mig till de här tjejerna och bara, hej. Och de bara, vill att du ska kolla på dina grejer igen. Jag bara, För hon vill fråga om de vill hänga med henne. no, actually, I just wanted to ask you if you guys wanted to have a glass of wine together. Wow. Okej, Och det var de- jättemodigt. De bara, ja, sure. Men jag är ju fortfarande så här, hej. Så jag bara, it's okay if you don't want to. Och de bara, we already said yes. Så jag bara, okej. De bara, kom och sätt dig med oss typ. Och jag bara, okej. And those are 2 of my closest friends. And Look at that. You So can it make works. friends. You can. You can make friends. Ja. Så därför vill jag lära mig av Ikra. Okej, nu måste vi gå in. Men jag ska också sprida det jag lärt mig från den här dagen till en nationell publik i direktsändning. För jag vill utmana mig själv till att prata om de här sakerna som känns privata. Och den här metoden, LIV, det är ju nyckeln till att lösa ensamheten i Sverige.
Jag har ju själv känt mig ensam under de senaste månaderna. Och om jag inte gör något så kommer det fortsätta så. Och därför vill jag berätta för fler om vad jag har lärt mig. Nu ska vi se den här pjäsen. I'm excited. Yes. I love theater. Theater. Men först ska vi in på teatern. Make me feel good. Det är ju annorlunda från när man var yngre. Det här är Mihan. Han jobbar i garderoben på teatern och han säger en sak som får mig att tänka. Jag antar att det är liksom annorlunda från när man var yngre, för då kan man liksom bara gå till en lekplats, man ser en unge leka, man hoppar in och leker med dem. Så blir man polare från ingenstans. Nu i vuxen ålder så är det kanske mer liksom, man tänker lite på liksom sociala spel på ett sätt. Det brukar oftast gå ganska okej. Men det är lite mer process såklart, att man tänker på det. Mihan har rätt. Det är en process. Och tyvärr så behöver vi tänka mer på hur vi ska göra för att få kompisar. Det var skitbra. Alltså den var skitbra skriven, verkligen. Och skådespel. Alltså den var så chefskiss. Så... You make me feel good. För vänskaper är annorlunda i 30-årsåldern. Oj, vänta. Vad ser jag ut som? Vill du stanna och titta? Ja, vad trevligt. Du kanske också har märkt det, att folk skaffar barn, de går in i relationer, flyttar till en annan stad eller ett annat land. Och vänner kan försvinna från ens liv. Så här var det ju inte när vi var barn. Idag har vi också upptagna liv med jobb och fritidsaktiviteter och tv-serier som vi bara måste bingea. Så hur gör du för att behålla vänskapen? Om du har kollat så här långt så vet du redan svaret. Du måste ta initiativ. Okej. Man ska inte prata i en kamera när man går över bilvägen. It's okay. Jag har ett öga. Jag håller koll. Det här är steg 2 i liv, min metod för att få djupare vänskaper och ett rikare liv. Första steget var ju att leta efter likasinnade. Och vi gör det här för att bota ensamheten i Sverige. Och det här steget, att ta initiativ, det är ju precis det jag gör med Ikra här. Alltså vi behöver hitta på saker med våra polare. Det kan vara saker som att gå ut och vandra, gå en kurs tillsammans, boka ett escape room, spela brädspel, volontära, åka ut och res, träna tillsammans. Alltså det är upp till dig och din kompis. Men våga prova något nytt eller gör bara något kul. Jag fattar, det kanske låter som en självklarhet, men jag vet att det är många som kämpar med det här. För att kunna behålla en person i ditt liv så måste du stärka relationen till den. Och det kan du göra genom att hitta på saker. Genom nya upplevelser så skapar ni minnen som definierar vilka ni är som kompispar. Ni bygger liksom en connection. Och det vi gör nu, det är att vi staplar minnen. Tänk dig att varje bok här i de här staplarna är en upplevelse eller ett minne som du har med dina vänner. Kan du gissa vilka av de här staplarna som kommer ge den starkaste vänskapen? Jo, det är den stapeln med flest upplevelser. Och hur gör du för att uppleva fler saker med dina vänner? Jo, du tar initiativ. Vad tycker ni om att göra tillsammans? Alltså, som inte bara är att sitta hemma eller på ett café eller på en restaurang. Vad har ni aldrig testat att göra? Kan ni utmana varandra? We need friends. We need good friends. Det är like that. Så här chocken jag hade, du bara, we need friends. Jag bara, what do you mean? Och allt det här ska jag försöka berätta om i en direktsändning i slutet av den här videon. Och den här skådespelaren i pjäsen, det är min kompis Parvin. Det är hon som kommer lösa hur jag kan prata inför en nationell publik. Men mer om det senare. Jag har ju vänner som jag sa innan, så jag träffar inte dem så ofta. Vi behöver inte ens prata så ofta, men jag vet att there's that connection that makes us close. När jag och Ikra sitter på tåget så får vi en uppenbarelse. I think all relationships take work. Jag tycker, som du sa tidigare, att så här, det skrivs som alltså romantiska relationer på ett sätt som det inte skrivs som vänskap. Det här är alltså ett nytt mindset som du kan ha för att tänka på dina vänskapsrelationer. På
på samma sätt så tror jag att så här, we always talk about how like all relationship takes work. Alltså så. When we say that we only talk about romantic relationships. För om du tänker på alla böcker, tv-serier och filmer som handlar om relationer, så handlar de flesta om kärleksförhållanden. Men var är alla filmer som handlar om hur man behåller vänner? Att hitta vänner är ganska likt dating om du tänker efter. Det är det här vi behöver förändra i vårt sätt att se på kompisrelationer. De funkar exakt som romantiska förhållanden. Förutom att du kanske inte ligger med dina vänner. Eller om du gör det så kanske du har lite andra utmaningar. För om du tänker på det, vad skulle du säga är viktigt i en bra kärleksrelation? Och är det egentligen inte likadant i en stark vänskap? Att vi kommunicerar, berättar om våra behov och att vi lägger ner tid och energi på relationen. Kan inte du skriva saker som man kan göra med sina vänner? Skriv i kommentarsfältet och glöm inte att klicka på gilla och prenumerera. When we're younger, we don't really choose our friends the same way that we have to choose our friends as adults. Och det är en skillnad mellan att ha vänner som barn och som vuxen. Alltså det kräver ju att du är vulnerable. Exakt. Det kräver ju att du är sårbar. Det är mycket lättare när man är 6 år gammal och båda vill leka med kulor. Alltså det här kanske är jobbigt att höra. Men du behöver alltså anstränga dig. Oavsett om det är en vänskap eller en kärleksrelation. Och det gäller också personen som du är kompis med. Annars riskerar vänskapen att försvagas. But all relationships take work, including your friendships. Nu snackar vi. Det där var riktigt bra sagt alltså. Jag bara... Ikra berättar om när hon hade ett jobb förra året och fick nya vänner där. Vi var 5 personer sammanlagt och vi hängde ihop på hela det här uppdraget. Alltså vi var så här. De gick ut och gjorde flera aktiviteter tillsammans och det är anledningen till att de är vänner idag. Det är 2 av dem som jag har en bra relation med än idag. Det är ju för att that connection was there. De skapade inte bara minnen tillsammans, de staplade minnen. We decided to and put in the effort to take that further. Efter att så här, hela gruppen inte hänger eller hörs på samma sätt längre. Jag vet att jag har varit dålig på det här med att behålla vänner. I think I have some close friends. Många av mina vänskaper glider iväg och jag är rädd för att jag kommer bli ensam när jag blir äldre. I've never experienced the feeling where I feel like I reciprocate. So like it's Alltså att du ger det tillbaka. Exakt. Så jag lovar att i den här YouTube-kanalen så kommer du i framtiden få se när jag tar initiativ till att göra saker med mina vänner. Och jag har bestämt mig för att jag vill sprida ordet om det här. Hej Tanvir. Plötsligt så får jag ett meddelande från min kompis Parvin. Kanske en konstig fråga, men vi har ju lite så harar ibland på Karlavagnen. Jag jobbar extra där ikväll. Det är hon som är skådespelare i pjäsen som vi precis såg. Undrar bara ifall du skulle kunna ringa in. För ämnet ikväll är: vad är typ det viktigaste du har lärt dig? Och hon säger till mig att jag borde ringa in till radion. Det vore jättekul om du ringde in. Sitter i Slussen. Det finns ett program som heter Karlavagnen. Den har funnits hur länge som helst och de kallar det Sveriges största samtalsrum. För mig är det läskigt att prata om så här personliga saker. Tanvir Mansour. Tanvir Mansour. Även om jag varit med i radio förut. Tanvir Mansour. Där hände Tanvir Mansour. Välkommen Tanvir Mansour. Men jag har aldrig erkänt en sån här sak som att jag känner mig ensam. Sociologisk och filosofisk diskussion. Vi behöver bildningen i samhället. Vi behöver... Kommunerna i Sverige samarbetar inte kring just de här frågorna. Så jag tänker att jag inte gör det här för min egen skull, utan jag gör det för alla de som är som mig, som behöver få höra att ensamhet är någonting vi faktiskt kan göra något åt. Vi har ett telefonsamtal på gång igen nu. Så jag ringer. Sportreporten Katarina Hultling är programledare idag. Hallå, hallå säger jag till Tanvir. Ja, hej! Och hon ställer frågan: Hörru du, vad är din lärdom som du vill berätta för oss? När jag pluggade på universitetet, då var jag med i en studentförening. Vad säger du Tanvir, blev det bra? Det blev jättebra. Fick jättemycket kompisar där. Vi hade jättekul.
Jag valde att engagera mig i ett studentråd för att jag var nyfiken på att veta hur jag skulle kunna påverka. Roliga diskussioner i plenum och påverkanstorg. Sen slutade jag plugga, slutade vara på universitetet och de här föreningarna. Träffa inte dem igen, någonsin. För att jag inte tar initiativ, de tar inte initiativ. Så man måste vara aktiv. När jag har gått i skolan eller på universitetet, varit med i föreningar, hållit på med sport. Allting som man gör i livet, man har ju olika sammanhang. Och det gör är att du träffar de här vännerna väldigt naturligt. Du behöver inte göra någonting, du bara dyker upp på ditt vanliga sammanhang. Typ du går till skolan, där är dina kompisar. Efter det här sammanhanget tar slut, det kan vara på ett jobb också, så ibland så rinner de här vänskaperna ut i sanden. Det känns som att Katarina förstår det jag försöker säga. För det tycker jag, det är ju liksom efter ett långt liv som jag har levt så känns det ju som att man är på olika arbetsplatser och så träffar man folk och så är man vän med dem ett tag. Men sen så börjar man på en annan arbetsplats och då liksom fejdar den här vänskapen ut emellanåt. Då plötsligt har du inte kvar sammanhanget. Vilket gör att då måste du vara aktiv i att upprätthålla vänskaperna. Yeah. Du måste fortsätta bjuda in, eller de personerna måste bjuda in dig för att ni ska fortsätta umgås utanför det sammanhanget. Jag insåg det efter pandemin och efter att jag kom ut ur ett förhållande att jag måste själv ta initiativ om jag ska kunna behålla vänskaperna. Ta initiativ för att få och behålla, göra jobbet, eller hur? Det viktiga jobbet, exakt. Ja. Så jag berättar om några listor som jag har skrivit. Den ena listan är vänner som jag vill ha i mitt liv. Som ger mig energi, som jag tycker om att umgås med. Och liksom, jag har också listat vad det är jag vill ha i en vänskap. Vad tycker jag är viktigt och vad ger mig det jag behöver i mitt liv och i min vardag. Den andra listan är aktiviteter som jag tycker om att göra. Vad ger dig energi då? Vad tycker du är viktigt? Jag tycker om att umgås med folk som får mig att skratta, som också skrattar åt mina skämt och som vill gå ut och dansa med mig eller liksom paddla kajak, cykla, gå ut och springa. Alltså de intressen jag har och liksom, varje person kan inte uppfylla allt det här. Nej. Men om jag har många vänner som kan uppfylla olika saker i mitt liv så tror jag att jag kommer vara en lyckligare människa. Det tror jag också. Men Katarina ställer också en fråga som jag tycker är svår att svara på. Men har du varit med om någon gång att det har blivit nej på en vänskap? Nej, men däremot liksom har det inte lett till någonting. Nej. Och det är klart att det kan vara att man själv tar initiativ, att jag själv tar initiativ och den andra inte hör av sig och vill hitta på någonting. Och det är ju tråkigt, men då kanske det är ett tecken på att så här, den här personen ska släppa, så som du sa. Det är verkligen ett fint samtal. Och jag är väldigt glad för att jag ändå vågade ringa. Tack snälla du för att du ringde och fortsätt och jobba på i dina communities. Ja, stort tack. Tack för att jag fick vara med. Ha det gott. Ha det bra. Hej. Okej, ja, men hon lyfter ju en väldigt viktig sak och det är ju att man måste göra arbetet. Det tar jag till mig. Men det händer ju en grej när jag och Ikra tar pendeltåget från Uppsala. Och vi kommer till det strax. Men jag vill säga att det såklart inte räcker med att hitta på saker för att få djupa vänskaper. Så i nästa video ska jag dra och gymma med några killkompisar. Det blir inte löpträning som jag sa förut. Vi ska dra till gymmet. For me that's all the same. Och prata om det sista steget i liv. Att vårda vänskapen. För vi måste våga prata om känslor med våra vänner. Men det jag tar med mig från den här dagen, det är att du kan stapla minnen. Och då får du starkare relationer med dina vänner. Som Katarina Hultling säger i radioprogrammet. Göra jobbet, eller hur? Det är det som är det viktiga arbetet. När du och din vän anstränger dig. Och när jag och Ikra sitter på tåget så hör vi alltså några musiker sjunga en sång. Okej, ska vi lyssna på de här? Ska vi gå dit? Ska vi gå dit? De har med sig medeltidsinstrument och det är typ en harpa och en luta. Jag har inte riktigt koll, ni får gärna hjälpa mig med vad det här är för instrument.
Okej, det är några som sjunger här borta och de sjunger om just vänskap, så jag ska gå fram och lyssna lite. Den här sången som de sjunger heter Vem kan segla förutan vind? Vem kan segla förutan vind? Den handlar om att det är svårt att lämna vänner utan att fälla tårar. För vänner är verkligen som vinden i ditt segel. Och du är vinden för dem. Genom att göra saker tillsammans med dem så kommer du ta dig över havet. Även om du fäller några tårar på vägen. Och det är andra steget för att bota ensamheten. Utan att fälla tårar. Over and out.